Tjena, välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi öppna ytterligare en adventskalender. Och det här är en som jag är riktigt taggad på. Det här är nämligen, oj, det var baksidan, 24 days of beauty med Kicks, eller by Kicks. Och den här adventskalendern har saker som från Atelier Rouge, jag vet inte om man säger det riktigt, som är deras nagellackmärke. Buddy som har hudvård och hårvård, Continu som har hårvård, Flair som är deras nya borstmärke, Monsoon och Skin Treat som är kropps- och ansiktsvård. Och det är jättekul. Jag hoppas äntligen att Kicks har hittat ett koncept på kalendern som kommer funka. Den här kalendern finns som en reklamlänk nedanför, så om du planerar att handla den här eller någon av mina andra grejer som jag rekommenderar, så använd jättegärna mina reklamlänkar, prenumerera jättegärna. Jag är så himla taggad på den här kalendern. Jag tror att den här kan bli riktigt, riktigt bra. Jag har testat de flesta märkena, har inte testat nagellacksmärket eftersom jag går och bygger naglarna. Har testat jättemycket från Budget, absolut älskar. Har testat det från Continu, det är hårgrejen. Helt ok tycker jag. Och Flair har jag alla penslar, men jag har inte hunnit testa dem än. Det kommer, men det är så mycket med adventskalendern just nu. Och Monsoon och Skin Treat älskar jag också. Så det här ska bli jättekul. Men jag ska inte tjata ut det här något mer, utan jag tycker att vi kör igång. Som sagt, använd jättegärna mina reklamlänkar om ni handlar någonting. Men nu tycker jag att vi hoppar rakt in i det här. Och i lucka nummer ett så börjar vi i alla fall med, förhoppningsvis, med slasket. Det här är en nagelfil. Det här är Atelier Rouge nagelfil. Och jag behöver inte prata mer om nagelfilar. Jag tycker att det är en tråkig grej i i adventskalendrar, om jag ska vara ärlig. Så den pratar vi inte om. Men ja, vi börjar i alla fall med förhoppningsvis det dåliga, och så fortsätter vi med det bra liksom. I lucka nummer två, nu ska vi se här, så är det ifrån Monsoon, eller deras handbomb i Velvety Weekdays. Och det är deras Calming Oats med Fig och White Florals. Undrar om den är plomberad, men jag känner lite doft faktiskt. Luktar jättegött. Jag älskar Monsoons kroppsprodukter. Jag har inte testat de allra senaste släppen, men jättetrevligt märke. Älskar handkrämer. Låt oss fortsätta med lucka nummer tre. Och i lucka nummer tre så är det en, okej, det är en sån här masseringstool för ansiktet. Typ som en Foreo, eller en, alltså en sån här grej, fast då en handheld, så att säga. De här brukar vara med i kalendrarna. Jag trodde att vi hade gått ifrån det här lite med från Kicks tidigare ganska dåliga kalendrar. Så ja, jag hade mycket högre förväntningar nu när det är så mycket roliga märken som Kicks har släppt. Deras original Kicks Beauty har ju varit värdelös i flera år. Medans förra året slog de ju verkligen till med en bang kalender med typ den här då Budget med Friends grej. Ja, skitsamma, skitbra kalender i alla fall. Så jag hade lite högre förväntningar. Än så länge så lever den inte upp till det. Men det är många luckor kvar. Vi hinner nog att ändra våran åsikt. Lucka nummer fyra. Åh gud, det är en hårborste ifrån Budget. Det här är ändå smidigt. Jag har precis tvättat mitt hår och det är lite blött här bak fortfarande. Men alltså, där hade jag en liten knott. Älskar sånt här, är så smidigt med en liten spegel. Så smidigt och kolla på glittret on the go, så att säga. Pinsetten ska jag ha. Då ska vi se, lucka nummer 5 har jag här nere. Det är en mycket lättare kanel. Det är en mycket lättare kalender i år att öppna i alla fall. Nästa är ifrån, också ifrån Monsoon, och det här är deras Bedtime Polish, deras foot scrub. Jag är ju, har ju ganska mycket, oh fy vilken doft. Det här var inte en doft för mig, det var samma doft. Hur kunde jag? De är väldigt annorlunda, handkrämen och fotkrämen, men den får jag definitivt testa. Jag vet inte om det här är en av deras senaste, jag känner inte riktigt igen doften. Jag har ändå testat en hel del ifrån märket innan, men det är i alla fall med jasmin, fig och vetiver. Jag vet inte riktigt vad vetiver är, jag känner igen det, men jag kan inte säga på rak arm vad jag tror att det är. Men kul i alla fall med en fotskrubb, det är också en ganska schysst storlek. Så det tackar vi för, Monsoon. Sedan har vi lucka nummer 6 här precis. Jag vet inte varför jag lägger ner min förstörda pinsett. Det är numera min adventskalenderpinsett. Åh ja, det här är från Skin Treat och det här är deras Multi-Action Face Cleanser. En sån här har jag gått igenom med full storlek. Absolut fantastisk rengöring. Speciellt om en andra stegs rengöring för att verkligen rengöra huden. Och den är super snäll. Utan att, alltså den,
Den luddrar och så, men den torkar inte ut huden. Och den är supertrevlig på huden. Den här älskar jag. Skulle definitivt kunna tänka mig att köpa en full size igen. Men just nu så har jag ganska mycket grejer att testa, så det får väl bli i framtiden någon gång. Men absolut fantastiskt, jättekul att ha den här storleken. Den kommer jag definitivt att behålla för mig själv, kan jag säga. Nummer 6 var det. De här åker ju av för att det här stör mig. De kan inte bara hänga här. Okej, om de går att pluppa tillbaka. Men det var i alla fall lucka nummer 6. Eller 7. 7 är här. Fan. Låt oss se. Nej, det är ingenting i min lucka nummer 7. Men den har väl säkert gått ner då, längre ner. Så jag får öppna kalendern i slutet då och se vad som är i lucka nummer 7. Men den är inte där den ska vara. I lucka nummer 8 var det då. Jag höll på att gå på klockan 9. Klockan 9, herregud. Här är lucka nummer 8. Där är rätt nagellack ifrån det här märket då, som jag sa att jag inte hade testat från. Nu ska vi se här om jag kan få ut dem här utan något större våld. Ni vet ju mig, jag blir tokig på kalendern som inte släpper ifrån sig eller grejerna. Men så här är det i alla fall. Det här är Atelier Rouge, som är då Kicks egna nagelmärke. Supersnygga verkligen. Det här var en jättefin färg. Men jag går ju och bygger naglarna och jag har precis gjort i ordning dem igen. Så att jag behöver inte direkt några nagellack. Men jag har hört både ros och ris om den här. Säger man ros och ris? Ros och kross? Är oklart. Men jag har hört väldigt bra om den här. Så vi får se, jag kanske sparar den här för att testa lite på fötterna. Spännande i alla fall. Det verkar vara ett full size. Så vitt jag vet så ser det ut som ett full size. Lucka nummer 9 så har vi ifrån Contino. Jag vet inte, deras Hyaluronic Acid Moist Shampoo. Och det här är ju en ganska schysst storlek. Det är en 50 ml. Det är perfekt för dry or damaged hair. Det är inte den här jag har testat ifrån märket. Jag har testat ett shampoo, ett balsam och en overnight mask, som jag tycker masken är riktigt bra. Men jag tror inte att det är den här shampoot som jag har testat. Jag ska se om jag kan känna. Allt är plomberat, gillar jag. Jag kan inte känna någon doft tyvärr. Den är plomberad som sagt, så det är inte alltid man känner en doft. Men det är kul, bra storlek i alla fall. Ska man skicka med shampoo så uppskattar jag verkligen en sån här. För shampoo behöver man ge lite tid och se om det funkar liksom. Lucka nummer 10. I lucka nummer 10 så är det, oj, perfekt. Där är det också balsamet i samma serie. Och det här är ju perfekt när de lägger det i luckan efter varandra, tycker jag. Det är ju kul om man får shampoot i den andra och börjar använda direkt. Och sen i lucka 22 så är balsamet, bara, nu är shampoot slut. Så jättekul, det här är alltså för dry, nej den här är för all type. Ja, det är inte samma. Okej, det här är Hyaluronic Acid Moist Shampoo och det här är Sodium PCA Hydration Conditioner. Jag vet faktiskt inte riktigt vilket det är som jag har i duschen just nu. Jag tror inte att det är något av de här, men jag måste dubbelkolla det. Men hårmasken älskar jag ju som sagt. Vi går vidare till lucka nummer 11. Där det inte heller är någonting. De har väl ramlat ner antar jag. Jag vill inte kika efter dem redan nu. Eftersom jag då kommer se spoilers. Alltså de har väl säkert åkt ner här. Vi får se, det gillar inte jag. Det blir inte bra. Men vi får se, 11 kommer väl sen då. Då har vi nummer 7 och nummer 11 kommer väl senare då. Antar jag. Då är vi halvvägs in i kalendern. Det här är lucka nummer 12. Och det här är också ifrån Atelier Rouge. Och det här ser också ut att vara, det här är base och top coat ifrån samma då. Och förpackningarna är verkligen så himla söta. Verkligen fantastiskt. Det känns som att de här är full size också. Så det tycker jag är jätteroligt. Kul grej att få i en kalender tycker jag. Både topp så man kan liksom göra rubbet. I lucka nummer 13 så är det en liten scrunchie. Jag tror att det här är exakt den scrunchien som var förra året. Jag tror fan att jag har den här. Så mycket. Här är den. Jag använder den här nästan dagligen. Det här måste vara exakt samma. Bara ett mini lite missfärgad från mitt blåa hår som jag har här någonstans under. Jag är väldigt blå idag. Älskar min scrunchie från förra året. Så det var ju kul. Men det hade kunnat vara något lite annat. Jag tror i alla fall att det är exakt samma. De hade kanske ett restdrag i. I lucka nummer 14. Ska vi se här. Det är en pentel. Det är, oj, här ligger. Här nere, om ni ser. Här genom luckan. Jag vet inte om ni gör det, så ligger lite grejer. Jag vet inte riktigt hur jag ska få upp den här penseln. Nu ska jag se här. Utan att förstöra de andra grejerna. Vi ska se här.
Jag tror tyvärr att vi får göra så här. Det blir lite då, det är tre saker som kommer här nu samtidigt. För att de ligger liksom och blockar i vägen. Men jag börjar med den som faktiskt är i luckan. Och det här är då från Flair. Och det här är deras 403 Smoky Eyeshadow Brush. Och det här är i min mening en pencil brush. Och den verkar vara i full size, jätteroligt. Jag har inte hunnit testa mina Flair penslar. Jag har faktiskt inte ens känt på dem. De ligger kvar i presspåsen. För att det har varit så himla mycket nu med alla kalendrar. Men den ser jättefin ut. Jag vet som sagt inte om jag har den här då, men jättekul. Den får vi behålla. Sen en av de här sakerna som låg då, som jag inte vet, alltså jag kan inte säga vilken lucka det är, men det är i alla fall från Atelier Rouge, så är deras French Manicure Nail Stencil. Så den är plomberad, men jag antar att det är någon typ av klisterlapp som man kan sätta för att göra franska manikyrer. Sedan är den Hyaluronic Acid Recovery Sachet Mask, alltså som en engångsmask ifrån Continu. Och jag vet att den som jag har där inne heter någonting med overnight mask. Så att det här är väl inte, eller overnight treatment. Så det är inte samma, så den här kommer jag definitivt vilja testa. Och sen var det också en obrandad, så jag vet inte vilken utav märkena det kommer från. En liten pincett. Och pincetter har jag inte fått så många än i årets adventskalendrar. Men jag brukar faktiskt byta ut mina pincetter så här års när jag får så många i adventskalendrarna. Så det var ju kul, så jag vet inte vilka luckor nu då som kommer vara tomma eller om det här bara var... Jag kan ju tänka mig att pincetten var sjuan som låg här uppe, det passar i storlek. Och att masken från Continu där är nummer 11. Så då borde ju nummer 15 sen vara det där Atelier Rouge, vilket svårt namn, lucka. Så vi får väl se, och det är ju nästa ju, så jag kan ju titta det. Ja, i lucka nummer 15 där, så var det där Atelier Rouge. Produkten skulle vara, och det såg väl kul ut tycker jag. Men jag vet inte riktigt. Kul för att jag aldrig har testat märket innan, men inte så kul för mig som bygger naglar då givetvis. Det visste jag ju när jag skulle öppna den. Det var i alla fall 15, vi ska se om det är något mer som åkt ner, men det ska nog lösa sig. 16 blir det här då. Och i nummer 16 så är det en tvål ifrån Monsun. Jag hade hoppats att vi skulle få lite grejer ifrån Budgies nya hudvård. Det verkar vi inte få idag. I där är det i alla fall deras Scrub Soap Bar. En multitasking bar med almond oil och almond shells. Som är väldigt snäll. Luktar ju helt fantastiskt. Jag gillar ju tvålar. Mm. Verkligen helt fantastiskt. Tvålen ligger här i som den är. Den där kommer vi ju definitivt använda upp här hemma. Mm. I love it. Warm almonds och delicate blossom. Spännande. Lucka nummer 17 är här på kompeten bredvid. Ska vi se här om jag kan få den. Och där i är det något från Skin Treat. Och det är deras Hydra Light Face Gel. Alltså en återfuktande dagkräm. Det står så här: An ultra light potent gel cream to decrease dryness and restore skin's moisture levels. Jag tror inte att jag testat den här. Det känns ju inte som en produkt som jag hade köpt själv. Och jag har fått lite PR från det här märket. Och lite har jag köpt själv. Eller ganska mycket har jag köpt själv. Och jag älskar ju som sagt rengöring. Jag tycker den är jättebra. Men det här är nog inte riktigt en produkt för mig. Men jag tror fortfarande att många skulle älska det. Plus att en sån här. Oh. Den har probiotik i sig. Jag tror att det här är en typ av produkt som väldigt många skulle tycka om. Så vi får väl se. Vi kanske får ett make it to the taste. Den här kalendern ser ju allmänt skadad ut alltså. 18 är under en beauty blender. Och det här antar jag är från Flair då, men jag kan berätta att det här ser precis ut som Kix Beauty svampen. Så frågan är, ärligt talat, om de har haft ett litet restparti. Men den ser jättemjuk ut för er som undrar, jag ska ta upp den här. Så här ser, nej det är faktiskt inte riktigt samma. Det här är Kix Beautys gamla som jag absolut älskar. Och det här är det nya då. Det här måste ju vara Flairs då. Jag har fått någon typ av svamp i det pressutskicket. Men jag har ju som sagt inte hunnit testa då. Så den får vi testa, måste jag ju säga. Svamp och pensel ifrån Flair hittills då. Det var ändå roligt tycker jag. Svamp är ju någonting som alla borde älska. Den kändes väldigt bra svampen. Och det gjorde penseln också. Gud, svår att öppna alltså. Oh, ett till naglack. Det var värst. Alltså det är ju i alla fall full size. Oh, det är ju i alla fall full size. Och jävla vilken fin färg. Full size nagellack. Det här är alltså då ett ljusrosa som verkligen matchar kalendern. Superfint nagellack som jag tror att många skulle tycka om.
Som sagt, tyvärr tror inte jag att det här kommer komma till användning hos mig. Jag älskar de här små knopparna. Undrar om tanken är att man ska måla så här. Förstår du? Att man ska hålla i de här. Eller man ska hålla liksom runt den. Superfin oavsett. Kul också att det är ganska användbara färger ändå. Det var 19, här borta är 20. Ja, här är lite budgie. Åh, det är min favorit! Åh, vad roligt. Jag pratade precis om den här med min vän Emma häromdagen när vi var på stan. Att det här är en, kolla jag har den här. Den är slut nu precis, jag har lagt den i min empties eller den ska dit. Men det här är alltså V-Volume, the dry, volume dry shampoo. Och det här är en av mina favorittorrschampo. Det ger textur till håret utan att tynga ner det eller liksom så. Och den rengör, eller rengör, det ser renare ut tack vare det. Absolut älskar. Svinbra. Det enda som är jobbigt är att själva pulvret, eller vad man ska säga, som är själva torrschampot då, flyger runt ganska mycket. Så många delar utav rummet blir lite vitt. Men bara man är beredd på det. Jag hickar nu. Okej, jäsp. Bara man är beredd på det, så är det ett helt fantastiskt torrschampo. Jättekul att just den var med från Budgie. Här borta har vi en liten mindre lucka igen. Hoppas att det är en till pensel då. Nej, det var det då jävlar inte. Här kunde man ju få drömma. Nu ska vi se här. Vore det ens en video ifrån mig om jag inte skulle slänga något i marken, hörni? Jag bor alldeles för litet, ge mig en större lägenhet. Det här är en sån här pormaskklämmare. Jag personligen klämmer inte med en sån här. Jag kan pilla lite så här under naglarna, men jag brukar inte klämma min hud. För att det lämnar jag till hudterapeuten så att det inte lämnar massa bus med huden. Men det är väl kul, jag tror att många skulle uppskatta ett sånt litet verktyg. Faktiskt. Lucka nummer 22 är här nere. Ska se här. Också ifrån Monsun. Och det här är deras overnight foot mask. Den här är jag ganska säker på att jag fick i en kalender förra året. Och älskade och använde jättemycket. Alltså jag använde slut på den till och med. Och det säger ju en hel del. Så nu har vi ändå fått alltså en rutin här. Handkräm, skrubb och fotkräm. Kul också med just fotprodukter, för det tror jag är någonting som många kanske inte köper, fast de kanske behöver det. Och jättebra sak helt enkelt att få. Det var nummer 22 va? Eller? Ja, 23 har vi här borta då. Näst sista lilla luckis. Där är det en pensel som också har åkt ner, och det är en jätterolig pensel att få. Det här är deras Flair då, deras 405 Duo Brow Brush. Och den ser skitbra ut. Det ser ut att vara en jättetrevlig spoolie. Gud, nu får ni lite första intryck här, men jag kände det. Och en jättetrevlig, vet du vad den här ser ut som? Den här ser precis ut som Hiccups snedskurna. Den är ganska bred, men väldigt smal. Den här tror jag att jag kommer älska. Gud vad kul, med en full size också. Alla har bryn liksom. Sen är det lucka nummer 24 då. Den här kalendern ser helt misshandlad ut. Ja, någonting från Budgies hudvård i alla fall skulle vi få, tycker de. Nu ska vi se här. Om jag bara får ut den. Den här satt jävlar fast. Jag får misshandla hela kalendern. Jaha, den satt med typ till och med. Det står en liten lapp på. Merry Christmas. Oops, I was bigger than expected. Don't mind the mess. Det är en sheet mask ifrån Budgies nya hudvårdsserie. Och det här är då deras, nu ska vi se exakt vad den heter. Soak it up, coconut serum hydrating sheet mask. Den har malic acid och hydrating coconut och är 100% vegansk. Det där var en, ja, livlig kalender, minst sagt. Men vi kom in i den, alla luckor är öppnade. Den ser lite misshandlad ut bara, men vi sätter den så, så blir det mycket fint igen. Ni kommer få se i bild nu en liten sammanfattning givetvis på allting som är i kalendern. Men överlag en jättetrevlig kalender, bra blandning mellan verktyg, nagellack etc. Jag hade gärna sett lite kanske mer ifrån Budgie. Det är bara två produkter, ja, och sen den lilla hårborsten då. Jättekul med två stycken full size ifrån Flair och även en liten svamp. Jag tror jag jättemånga människor tycker om och kommer bli glada över. Superfint med full size nagellacken. Jättetrevligt med fotkrämerna. Ja,
inte så jättemycket dåliga utfyllnadsgrejer. Det är nagelfilen egentligen, och det är ju, alltså, det är ju säkert en bra nagelfil, det är inte det. Det är bara att det är ingenting som jag uppskattar i min kalender. Men den är inte jättedyr och väldigt trevlig, så om du är sugen på att testa då Myself and Friends då, som är koncernen, om vi säger, som har Kix och Lens och så, om du är sugen på deras märken som Atelier Roche, Skin Treat Budget etc, så är jättebra. Jag är skittaggad på flärborstarna. Den kommer en video på det jättesnart. Jag ska ta tag i det i helgen och förhoppningsvis lägga in där i någon dag där det inte har kommit en adventskalender. Det är mycket kalendrar nu, men det kommer vanliga videor också, hörni. Tack så mycket för att ni tittar på den här videon. Glöm inte bort att prenumerera, för allt ni gör i världen så blir jag jätteglad. Lämna gärna en kommentar vad ni tyckte, så att de här videorna går bra. Ha en jättebra dag, och sen syns vi igen i min nästa video. Hej då!